Där satt den. Åh, underbart. I mitt flugfiskeliv har jag besökt många fjärran vatten och rest långa avstånd i jakten efter drömfisket. Men det verkliga äventyret kanske finns närmare än så. För om de avlägsna resornas fiskevatten kittlat äventyrslustan i mig, så har dessa bara förblivit just drömmar under större delen av året. Men de fiskevatten som finns runt knuten finns alltid här och kan stilla mitt ständiga fiskesug. Hit kan jag söka mig för ett litet avbrott från vardagens stress och slit. Det är här vid Bergslagens flugströmmar jag finner ro för själen och kan hitta ny energi. Och kanske är det just här som det riktiga drömfisket finns. Vid Trångfors media, där de första hammarslagen hördes redan på 1600-talet, började jag mitt fiske i Kolbäcksån. Jag passerar den gamla kolladan och nu är det jag och mitt spö som kommer att hamra på här i Trångforsen. Det ser fint ut. Jag knatar ner här. Här rinner ån fram i en smal och brant dalgång fylld med stenblock. En underbar och utmanande miljö att fiska i. Det här är faktiskt första gången jag fiskar här, så det är extra spännande. Jag är van vid att kasta lite längre och låta linan arbeta med flugan, men här blir det till att lära om. Positionering är viktigt och det blir korta kast och fiske med en eller två tunga nymfer. Många av fiskeplatserna täcker jag med bara tafsen ute och det gäller att vara vaksam för att inte missa hugg. En liten rörelse i tafsen kan vara en stor fisk. Där satt den. Trevligt. Jag tror det är en öring. Ganska fin när hon kämpar. Öringen har tagit den stora nymfen i mitt tvåflugers tackel, där den mindre är knuten i krokböjen till den första flugan. Ett Nya Zeelands tackel. Ja, det är en fin öring. Ja, vad roligt. Den där var toppen. Vi får se om man vill komma hem till. Jag tar så snabbt som möjligt. Där satt han. Åh gud, så kul. Första öringen i Sörkvarnforsen. Underbart. Kolla, vilken fin den. Ja, den där var vacker. Ja, kilot ungefär. Jajamän, sådär. Får du växa till dig, grabben. Ah, han tog på en nymf. Guldskalle. Toppen, toppen. Nej, måste jag lugna ner nerverna ett tag. Och smälta det hela. Så där, fy fan vad roligt. Oh, den stel. Det livgivande vattnet sprutar fram ur klippan och den första grönskan meddelar vårens ankomst. Jag känner hur det liksom spritter till i kroppen.
Jag hoppas att även fisken fått dessa vårkänslor. Oops. Det är tur man är ung för sin ålder. Lika graciös som en nyvaken björn som raglat fram ur idet smyger fram längs ån. Jag fortsätter med de två nymferna som gav mig öringen och låter dem svepa fram över botten. Där tog en rackare. Det var ju roligt. Ska ta vägen nu då? När den är det. Den här fisken var det fart i. Och den starka strömmen hjälper den i kampen mot mig. Men jag får in den i strömkanten och drar den långsamt mot den väntande håven. Åh, så! Det var ju ingen bjässe, men det var en fisk. Gud, så trevligt. Den sitter på utsidan. Där satt den. Jo, det var en liten... Åh, den smet iväg. Han var pigg. Han ville tillbaka. En flugan rök i fighten. Så nu får det bli en ny guldskallenymf som åker på. Jag fortsätter mitt fiske i straffsparkshöljan, som den kallas. Och har man redan satt en straff har man ett självförtroende som är på topp. Där huggde på en. Jajamän. Underbart. Hoppar så fint, regnbågen igen. Början blir trött. Fan, det var långt ner till vattnet. Den hade inte mycket kvar nu. Oj, den försvann fort. Han mörka, så var en pigna som skulle släppa tillbaka. Så kan det vara. Jaha, ja, vilken dag. Bakom den gamla kolladan hittar jag livets källa. Detta otroligt goda vatten kommer från djupa jordlager som har förbindelse med grusåsen. Oj, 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 vad gott. Nu borde jag känna mig minst 10 år yngre. Och med den nyvunna ungdomen i kroppen, nåväl, i hjärtat i alla fall, återvänder jag till straffsparkshöljan. För här verkar ju fisken vara riktigt igång idag. Där satt han igen. Härligt. Tjoho, regnbåge till. Så där får du simma hem igen. Hej då. Ja, det här med nymfer verkar gå hem idag. 2 stycken nymfer. Jag bara kör vidare. Den långa och ljusa vårdagen närmar sig sitt slut. Det har långsamt blivit mörkare och även lite kallare. Och trots att jag är het så hjälper det ändå inte.
För nu har fisken bestämt sig för att det räcker med aktivitet för idag. Och inombords är ju hur nöjd som helst med fyra fiskar vid mitt första besök här vid Trångforsen. Det är första juni och naturen har fullkomligt exploderat i grönska. Och jag har tagit mig en tur till Norrkvarnforsen. Kolbäcksån rinner här fram i en smal fåra med stenhällar, klippor och stora stenblock. Det är väldigt varmt idag och hård vind. Men här i den smala ravinen är det ganska skyddat. Otroligt att det känns som om man är i vildmarken, fast man är mitt i Hallstahammar. Jag fortsätter att utveckla min nymffisketeknik. För här i Kolbäcksån är den ett måste parallellt med torrfluge- och strimerfisket. Efter utloppet av den lilla strömmen breddar sig ån och blir plötsligt som en hel älv. Det ser ju jävligt bra ut alltså. Men... det kunde väl vara kul om det nu är på en rackare nu när man har ansträngt sig. Det är en spännande miljö med alla dessa stora klippblock. Stora stenbummer. Där kanske. Åh, ett vak. Det var tusan. Precis där jag kastade ungefär. Jag vet inte vad det var för något. Och spänningen är på topp. Och koncentrationen likaså. Eller? Ja, man har det ju inte roligare än man gör det. Halt vart i alla fall. Det är fan. Vad tur man inte behövde simma i alla fall. I midjan. Började småregna lite igen. Och trots en bomrunda så har det varit en spännande fiskedag. Att få uppleva en ny strömsträcka i den finaste av årstider, våren. Att få se några enstaka vulgator kläckas. Att få kasta mellan vindbyarna på de sporadiska vaken. Och att få gå hem lycklig. Ingen fisk, men jag badar i alla fall inte. Oj, oj. Det är jobbigt ibland. Jaha, Osman, äntligen här. Ja. Trångfors. Så här ser det ut. Du, Timo. Där är en fisk. Ser du det? Mm. Där. Ja. Ja, jag ser det. Osman, du är som en sån här bergsget. Jag? Ja, du är lika snygg i alla fall. Vi går hitåt. Där. Vi ser aktivitet direkt i den första poolen vi kommer till. Jag hinner knappt få ut mitt nymftackel över den giftiga nacken när jag hör Osman vråla. Yes! Har du fisk, Osman? Underbart! Det är mycket stenblock längs ån och ojämn botten. Så Osman får leta efter en bättre position under fighten. Fint. Tackar! Vilken start på fisketuren! Timo, hur går det för dig? Va? Kanon! Osman, han fick sin på torrt och nu har han smugit upp till min pool.
Men jag tror fortfarande på mitt nymftackel. Och det är bara en tidsfråga innan jag hittar en huggvillig fisk. Fisk! Ja! Bra, Timo! En fisk! Cool. Är det en öring? Det känns som en öring. Vad roligt. Kanerva fick lite fisk. Nu ska vi se vad vi har här. En örret är det i alla fall. Åh, det är mycket stenar där borta. Nu får man snurra så att man blir alldeles vimmelkantig. Först så går den uppströms och sen tvärvänder den och rusar neråt. Där satt han äntligen. Åh, vilken finen. Det är precis såna där man vill ha. Kolla vilken finen. 1,5 kilo. Fantastiskt fin fisk. Yeah! Nu är jag lycklig. Så där ska det vara hos barn. Fina vagn. Härligt. Alltså vilken glädje. Vilket du... ställe. Jag fick en nyss och ja. Du får en nu. Ja. Fantastiskt. Är ska... det många en öring? Nu har fisken blivit alldeles galen och det känns som alla är på hugget samtidigt. Osman knyter på en ny torrfluga och jag matar på med mina nymfer. Åh! Oh. Såg ni den där resningen här? Nej, oj, shit! Det var en på igen. Såg du fisken här, precis framför mig? Åh, oh, där satt man igen! Mitt framför fötterna på mig. Hade du inte ens hunnit kasta eller? Nej, jag la ut den direkt så högg det på. Jävlar! Ibland alltså. Har man ju flyt. Vad bra! Oh, en öring igen. Nej, det är regnbågen den här gången. Den verkar lite piggare. Inte så stor, det var väl tur det, annars hade jag fått springa. Nu ska vi se om den inte nästan är mogen. Kolla vad fint! Jag tog han vägen nu då? Och så lossnade han. Så kan det gå. Så kan det gå, det är fiske. Ah, ja. Jaha, Osman, varje gång jag vinkar, det betyder en kopp kaffe. Och nu sitter vi här. Kaffe här. Ja. Ska jag ta fram min lilla kåsa. Jaså, det är din lilla luring. Du har ju redan lurat 2 stycken. Ja, den andra, den lurar ju mig på slutet. Ja. Jag skulle precis hovan, såg du det? Ja. Jag hade den nästan i hoven en gång. Men sen gjorde den något jävla konstigt och bara lossna. Såg du min fisk då? 2,5? Nej, du vet, därifrån så såg den ut som 2,5 hektar nu. Det kan inte vara ja, mer. Synd att vi har inte lillminken här, så han kunde bevisa lite grann. Ja, eller hur? Vittna lite. Men du, vad gott det här var då. Ja. Gudarnas dryck. Det är ingen fisketur utan öringskaffe. Nej, fy tur. Det går inte. Där måste det stå fisk. Precis här i den där. Bakom stenen där. Och sen precis där omkring. Jag lägger en fluga här då. Ja. Jag kör får... några nymfer här då. Så. Ja, så kör jag lite darksländor här i den där. Ja, men testa på det då. Ja, jag kollar då. Ja. Här blir spännande du. Jajamän. Jävligt spännande. Hårt taggade av det fantastiska fisket fiskar vi oss nedåt längs Trångforsens vackra strömmar. Osman kör torrt medan jag driftar mina nymfer. Där satt en fisk! Oj, oj, oj! Det var en lilla mink.
Vilka hopp. Den är sjövild. Eller strömvild. Alltså du, vad du kan fiska, Timo. Du, ja, eller hur? Den här var ju oerhört rolig. Det är cirkusfisk. Ja, jäklar, den där var ball. Aj, aj, aj. Jag har blivit expert på att tappa fisk, tror jag. Har du fan tappat du? Men det gör fan ingenting alls. Den där var rolig. Och bland de hoppigaste fiskar jag har fått på kroken. Ja, ja. Så var det med den saken. Mycket av nymfisket är ett kortdistansfiske där det gäller att positionera sig rätt för att hitta bra driftlinjer till flugorna. Ibland måste man även vada trots att ån är ganska liten här. Jag gör ett litet lyft och drar upp flugorna i slutet för att locka eventuella följare. Tjena, Åsman. Tjena, är du här? Hur går det för dig? Ja, inte så större framgång, men jag tyckte jag såg ett litet vak här precis. Åh, titta där vakar det. Var? Ja, precis där ute i där svängen böjer. Här? Ja, i böjen. Där borta. 10 meter till höger. Där? Ja, precis där vakar det, i mitten där. Naturen visar upp sina finaste färger, men vi är så fokuserade på fisket idag. Och dessutom har en del fisk kommit igång med att vaka. Den når jag i alla fall. Den här är inte en liten fisk. Nej, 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 inte dit. Nej. Helvete. Ner. Bra. En rejäl regnbåge på torrfluga i slutet av strömmen får avsluta denna underbara sommarkväll med Åsman vid Trångforsen. Vi ska gå lite högre upp. Det finns riktigt fina pottor där uppe. Okej. Det ser ju himla fint ut här. Ja. Spännande. Vi hinner knappt komma fram till fiskeplatserna innan lillminken presenterar sig. I med flugorna och fast fisk direkt. En vacker öring kan man titta på hur länge som helst. De är som de vackraste juveler man kan tänka sig.
Nu har lillminken presenterat sig och jag fick börja mitt fiske på åskådarläktaren. Eller kanske skulle jag kalla det skolbänken. Grattis Fredrik! Det där var jävligt snyggt taget! Tack så mycket Timo! Ja, det var jättesnyggt! Ja, tack vilken så öring. Mycket! Då tar vi nästa! Ja, det gör vi! Men nu är det din tur! Ja. Nymfisket, det behärskar han totalt. Och är det något jag behöver lära mig så är det korthållsfiske med tunga nymfer. Det står en fisk här till. Oj, jag såg han nu. Ja, det var ser. En uppe. Ja, det var okay. En öring. Ja, jag såg det. Vi testar på den där rackan då. Håll spöet högt nu. Lägg ut. Ja, bra. Och snabbutbildningen gav resultat direkt. Där satt han. Ah, han tog den. Den rackan. Ja, håller han bra där nu. På blåhållan lite. Låt han inte gå ner där. Åh, oh, nu stack han iväg ner i alla fall. Tack! Det är jag som ska tacka förresten. Ja! Där satt han! Underbart! Nu känns livet lätt att leva. Men du vill ha en till, Fredrik? Det tar vi. Det ordnar du? Ja. Ja, det är bra. Som en dirigent med sin pinne styr Fredrik med stor precision nymferna över de små pottorna i forsen. Det gäller att placera flugorna rätt för att få så lång drift som möjligt så att öringen hinner jaga i fatt dem. Timo, vi tar och går upp ovanför trädet där. Det finns några fina ställen där uppe. Där uppe, ja. Ja. Vi knottar dit. Här är du Timo, här har vi några riktigt fina ställen. Ja. Om du börjar här längst ner vid, ovanför trädet så tar jag den lite högre upp då. Okej, okay. Okay. Det är bra. Då går vi ut där då. Ja. Jajamän. Äntligen var jag först med flugan i vattnet. Men Freddan, han skuttar snabbt som en mink över stenarna och är inte långt efter. Otroligt! Han har ännu en fisk på gång. Jag måste titta. Det är bra, Fredda! Kanoners! Snyggt! Bra jobbat, Fredda! Håller du på att byta nymf, Timo, eller? Ja, precis. Eller byter och byter. Jag fick bottennapp och den satte sig så jävla hårt så jag var tvungen att byta då. Ja, så är det ibland. Vad har du för nymf på? Kör en sån här liten köknymf. Du har den där lilla, ja. Ja. Fjollfrugan som vi kallar den för. Med fjollfärgen. Ja, och men den är ju ruskigt bra, ja precis. Röringen. Men du, jag har bara tagit med min den där. Vill du ha en till? Ja, tack. Det vore ju schysst. Toppen. Du, den där öringen du tog, var den fin då eller? Ja, den var fin. Den var låg runt kilo. Jaha, vad skoj.
På första kastet? Ja. Ja, det är ju för jäkligt. Så är det när man vet vart de står. Vad ska man göra med det, Fredrik? Man ska fylla det med Red Bull och vad var det mer? Kebab, som du inte orkar fiska. Det är enda sättet. Så är det. ja, men okej. Nu ska vi ta dem. Ja. Ja, vilken dag vi har. Det finns ju ett ställe där uppe som är jättebra som jag kan visa dig. Ja. Mitt ute i strömmen där. Ja, nästan. Att det ska vara så krångliga ställen bara. Det här är inte så krångligt. Kan du inte bära ut mig då, eller? Nej, det orkar jag inte. Gör inte det? Nej. Det var på håret. Själv är man smidig som ett kassaskåp. Medans lilleminken studsar omkring på stenarna och fiskar av alla tänkbara ståndplatser. Fredrik, jag säger tack och adjö för den här gången. Ja, jag kör ett tag till, ja. Du ska göra det? Ja. Vad förvånad jag blir. Ska ta en till? Gör det. Ha det så gött nu och tack för idag. Smått nöjd vandrar jag hemåt efter ännu en underbar sommarkväll vid Trångforsen. Medan Freddan fortsätter sitt intensiva fiske in i skymningen. Det här kapitlet är en berättelse om det stora tålamodet. Kolla. Eller kanske en enorm envishet som gränsar till dårskap. Och om en sten, vakande fiskar och en ask med torrflugor. Och framför allt många frustrerande fisketurer på vägen mot målet. Att ta en fisk på torrt på kvällen just vid den här stenen. Flugasken får många besök. Så där, nu blir det kvällens sista fluga. En liten nattslända. Med fångskalle. Torrflugan passerar så fint över den blanka ytan. Och fisken är helt ointresserad. Samma sten, men en ny dag. Nya vak och nya chanser. Efter en solig och varm dag har skuggorna börjat falla över ån och det känns som att det finns en god möjlighet att ta en fisk på torrt. Nu är de på och nafsar i alla fall. Men samtidigt tokvakar de också, vilket gör att det nästan känns som om de hånar mig. Vad tar de egentligen? Har ju provat många olika flugor och jag lägger ju flugan rakt på dem gång på gång. Plötsligt ser han rörelse i ögonvrån. Och är tvungen att stanna upp i mitt fiske. Jag får helt enkelt lämna företräde till bäven, som ändå har större rätt till vattnet än jag, som är en tillfällig gäst. Jag passar på att byta fluga, och nu får det bli något radikalt annorlunda. Där tog han den äntligen. Vad härligt. Det var ju ingen bamse. Men det är en firre. Det var inte den minsta i alla fall.
Titta, den lossnar i hoven. För här sitter ismopuppan så fint. Och fisken är här. Perfekt. Det är så där det ska gå till. Hej då. Ja, det där var ju för roligt. Ja. Ismopuppan av alla flugor. Jajamän. Då tar vi en till. Titta, en stackars unge har kommit på efterslänten här. Ja, men hej lilla vän. Det känns som om den här naturupplevelsen fick bli det sista för kvällen. Men stenen ska få sitt nytt besök snart igen. Och du, man blir inte lite stel när man har stått här en timme. Man är ju stel redan från början och nu är man ju grymt stel. Oj, fy fan. Jag återvänder till min sten vid Trångforsen och ikväll är det mulet och allt känns rätt. Det är ingen vind och alldeles lagom temperatur i luften. Så nu borde det kunna bli kläckningar. Men de där vaken känner jag igen. Vad tar de egentligen? Ner i flugasken igen. Och nya kast, nya drifter och ännu fler besök i flugasken. Jag fortsätter fisket in i skymningen. Jag ställer mig på stenen och är på helspänn. Jag knästår på stenen. Jag vet inte ens om den där flyter nu. Och det känns som om varken flugan eller jag har flyt ikväll. Och vid midnatt ger jag upp för den här gången. Ny kväll vid stenen igen. Och nu bjuds det både på solnedgång och vak. Det ser ut att vara spinnerfall på gång. Tyvärr hade jag ingen spänd spinner på mig så att det blir en dan. It's said and done. Nu ska vi se. Ännu en gång lyckas jag med flugvalet och den sög bestämt i sig min vulgata dan. Med ett härligt och kraftfullt vak. Nu känner man hur lyckan bara strömmar rakt genom hela kroppen. Från spön ner till tårna. Hur fan? Det här var kul. Och belöningen för allt slit. En regnbåge i ypperlig kondition. Känns det som. Nu ser jag. Nu kan du simma med den. Så där. Hej då. Där satt han. Han tog en vulgata. Det var kul. Stenen har gett mig ännu en fin torrflugefisk och jag kan lämna den mycket nöjd ikväll. Det är höst, Johnny. Ja, bästa tiden på året. Ja, för oss flugfiskare är det det. Ja, verkligen. Det kan ju vara fantastiskt att flugfiska nu på hösten. Ja, ja. Du, vi är här i Sörkvarnforsen. Ja. Och jag har inte hört talas om det här stället förrän de sista, ska vi säga, 4-5 åren. Ja, det är ju nytt. Ja. November 2014 började vi sälja kort och så. Ja. Så nytt är det. Ja. Men hur kommer det sig att du fick en idé att börja starta upp det här då? Ja, det började med att jag byggde ett spö för 20 år sedan och gick ner och provkastade och fick en öring direkt. Och då började idéerna komma. Okej. Okay. Sen kom det ut en artikel i VLT och efter det exploderade intresset 2014.
Okej, vad kul. Ja. Men du, det är ett väldigt varierat fiske här. Ja, det är det verkligen. Du har ju allt från små potter, nymfiske till större sel och sånt här nere. Mm, mm. Så du får ju allt om du är flugfiskare. Mm. Fiska med nymf, torrfluga, streamer. Streamer, stora streamer, ja. Artikulerade streamers. Ja. Okay. Till och med folk som kommer med tvåhandsspö och tränar här. Och. Ja, ja. Så det, mitt, det i Hallstahammar. Mitt i Hallstahammar. En oas. En oas, ja. Helt otroligt. Det är som vildmarken fast det ligger i tätorten. Ja, det är ju det. Men du, hur är vattenkvaliteten här då? Vattenkemin är väldigt bra. Den är det? Ja, det finns mycket insekter, väldigt mycket insekter. Och det kläcker danica och... Vulgator, ja, du har allt i princip här. Ja, ja, okej. Okay. Vad kul. Ja, så här sent på hösten då, vad brukar du... Baetis, forsknott, fjädermygg såklart. Ja. Det som rör sig på ytan och sen är det ju streamerfiske. Okej. Okay. Och nymf framför allt. Ja, ja. Många som gillar att gå och peta nymfer och det är riktigt fin fisk som går på då. Okej, okay. Vad kul. Ja. Sörkvarnforsens sportfiske är en 2,6 km lång sträcka av Kolbäcksån med vildmarkskänsla mitt i Hallstahammar. Det finns tre strömpartier med hög fallhöjd och mellan dessa finns både kortare och längre lugnflytande partier. Sträckan har sin nedre gräns nedanför Sörkvarnforsen som är en bred och strid fors med stora stenblock. Sedan kommer ett kortare sel med en mindre ö i mitten och ovanför den börjar Norrkvarnforsen. Båda forsarna och selet ligger i Sörkvarnforsens naturreservat. Här är det återigen mycket fallhöjd och vid Norrkvarnforsen grenar ån upp sig i olika smalare fåror. Strömsholms kanal och Brukshotellet ligger alldeles intill forsen. Efter två partier med stilla vatten kommer vi upp till Trångforsen som ligger i en smal ravin där ån rinner fram i dramatiska omgivningar. Det finns både små pottor och större och djupare höljor här. Alldeles intill forsen ligger Trångfors Media och kanalen. Men tjena Freddan! Tjena! Vad är du här idag igen? Ja. Va? Fan, går inte du i skolan? Nej. Oh, vad hade du fisk på? Ja, där var du? En fin båge. Och precis när du kom. Ja. Ja, eller hur? Fan, det här blir nog roligt idag tror jag. Ja, det tror jag också. Men på hugget. Ja. Jajamän. Nu är lillminken nere vid ån igen. Och det kan bara sluta på ett sätt. Medan jag försöker att fiska av ståndplatserna in till mig studsar Freddan omkring på stenarna och petar i den ena pottan efter den andra. Byta en av flugorna. Och jag kanske lägger lite för mycket tid på att rota i asken. Det är höst vid Trångforsen och blommorna för en hård kamp mot de kalla nätterna. Trädens sista löv singlar ner mot det mörka vattnet och de färgglada lönnlöven rider fram på vattenytan på väg någonstans. Men lillminken, han har allt annat än naturen i tankarna. Han vill ge mig pisk idag. Och hur svårt kan det egentligen vara? Idag finns det bara en kung i Trångforsen. Och han står på stenen som om det vore en tron och drillar storöring som bara han kan. Snyggt, Fredda! Det är öring. Du är hjälte! Vad kul, Fredrik. Det ser ut som en skaplig öring. Ja. Riktigt skaplig. Vill du att jag ska ovan åt? Ja, det kan vi gärna göra. Ja, ja. Vad kul, vad spännande att se vad det, hur det ser ut. Ja.
Här kommer det en bille. Jag fick nästan inte plats i hålen. Vilken fisk, Fredrik! Ja. Ah, den där var ju toppen. Kan den väga 1,5? Grattis, grabben! Tack så mycket. Hur fan, du är kungen av Trångfors. Ja. Ja. Jag tog en rosa och vit streamer. Nu har vi kommit en bit in i oktober och den kallare delen av hösten. Tidigare var det träden som stod för färgprakten, men nu får det bli min dunjacka som är årets sista färgklick. Med kallare vatten så blir även fisken långsammare och jag söker mig ner på djupet med mina tunga nymfer. Dagen börjar inte med någon större framgång direkt och det är ju redan nog så svårt att fiska med flera flugor samtidigt. Det är väl ingen av de största grenarna jag har fått, men en gren är alltid en gren. Jag tror jag går lite längre nedåt och fiskar mig ner till selet. Det är hala jävla grenar överallt. Norrkvarnforsen har hög fallhöjd och de snabba strömmarna delar upp sig i olika förgreningar, vilket skapar en intim känsla, och här har naturen dessutom en väldigt vild karaktär. Allra nederst rinner strömmarna ut i ett sel med en ö i mitten. Jag känner mig som en elefant som försöker smyga. På något vis känns det som de inte är intresserade av nymferna, så det krävs nog ett flugbyte. Jag vill bara välja rätt streamer då, för att det är väl det jag hade tänkt mig nu då. Där satt en fisk, underbart, ser ut som en regnbåge. Eller vad det är. Det är blank i alla fall. Oj. Ja, vad roligt. Isen är bruten. Så, då får du simma tillbaka, min kompis. Sådär. Den tog en streamer nästan på en gång. Lan är räddad. Och nu blir resten bara bonus. Jag vet inte vad det ser ut som, men den funkar i alla fall. Det är bara fortsätta. Det är en häftig terräng här med dessa stora stenblock. Och mellan dem finns det skapliga djupgropar. Jättekliv. Nej, tack. Man får sejfa lite grann. Oj, oj, där var det nära. Där var det nära. Då vet jag en som hade fått roligt hela dagen. Nacken nere vid ön ser väldigt intressant ut. På nacken. Ja, det var inte så förvånande. Eller också var det det. Kul är det. Oj, oj, oj. Den var riktigt piggen. Regnbågen naturligtvis då. Oj, oj, oj. Den är fin kondition den här rackan. Ska vi se om vi kan landa den lite snyggt här.
lite så fett. Så ja. Hurra, hurra! En fisk till. En regnbåge i kanonkondition. Inte världens största den heller, men... Ja, den här ser fin ut alltså. Nu får du simma hem igen. Så ja. Vilken fin fisk. En isande kall höstdag avslutas med en kopp varmt. Nu är mörkret här och säsongen närmar sig ofrånkomligen sitt slut. Dagarna är korta i adventstid så jag får stiga upp tidigt för att få ut det mesta av ljuset. 8 koppar kaffe. Åh fy tusan vad gott. Morgonkaffet, det är ett måste. Och framförallt om man ska åka och fiska. Så är det. Det har kommit snö under natten. Men det är varmt nu och lite regn i luften. Riktigt blaskväder alltså. Taktiken är att fiska ett långsammare parti vid Trångforsens utlopp. Och att fiska lite djupare och långsamt. Det är kallt i vattnet och fisken är slö. Åh, där satt han. En fisk precis framför fötterna. Det var väl för härligt. Det är väl en regnbåge kan jag tänka. Det var roligt. Jag tog på den där lilla streamen med guldskallar. Sen har jag en sjunktafs idag. Dagen till ära. Ett iskallt regn faller ner på mig, men jag är varm inombords. Jag ska försöka hova den där rackaren. Så där, hurra, hurra! En firre! Så där, vilken fin båge. Så, då säger vi god jul till dig. Så får du fortsätta och fira nästa advent i vattnet förhoppningsvis. Toppen, vilken början. Ja. Yeah. Nu är man glad igen. Det är väl därför man håller på med det här eländet fast det är jävla skitväder ute kan jag tycka. Då är det bara på igen då. Inte nog med att det redan börjar skymma. Värdefull tid går åt att med stela fingrar försöka reda ut det här råttbot. Nu ser jag en sonker här någonstans. Jag vill ju hemskt gärna ha en till fisk innan det blir mörkt. Där satt den! Jajamän! En liten båge. Han var pigg den här rackaren. Där satt han. Åh, vad roligt. Så där, ska vi kroka loss honom. Sådär, det lönar sig att stå här och mata ut flugan ibland. Skulle få åka hem igen. Så, hej då. Den tog på den lilla sonken. Med rödstjärt. Känns som jag också har en rödstjärt här snart, det börjar bli kallt. Med en kall och röd stjärt i ett strilande regn
och överrumplad av mörkret inser jag att advent och den här säsongen är över. Men blundar jag bara till så kan jag se vårens grönska framför mig, och när jag vaknar upp ur min vinterdvala så är våren här igen.